är jag, Alena, här tillbaka igen med ännu några tips. Idag så är temat på mina tips, det är mat. Och då tänkte jag så här att ifall du ska på en picknick på sommaren och inte vet vilket fan ni ska ta med er, så är det att ni börjar tänka på, vad heter det, på jättemycket mat så här liksom, som inte tar jättelänge att laga. Så därför har jag några tips på mat som ni kan ta med typ på en picknick. Nu vet jag inte hur många tips det är, men i alla fall några tips på mat som ni kan ha ifall ni ska på picknick, helt enkelt. Så, let's go! Let it go, take a chance. I will show you how to dance. On the floor, lose control. You'll be moving like a trance. Hey! Little music all around. Move your body to the sound. To the sound. Lady boy, boy, come on. Boy, come on. Rule the world to the break of dawn. Hade ni några tips på maträtter till er picknick? Hoppas att ni tyckte om mina tips. Och hoppas att ni tyckte om den här videon. Hejdå!